den har säkert fet och god. The crunch. Eight ounce. Dance for free. When all is given and made oh so clear. Happy, happy days will soon be here. Yeah. Free concert in the lobby. Att han kan få in mig. Ja, det var skitbra. Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Vad vill du göra? Ja, han har ju satt upp kameran. Ja. Kan du berätta om matchen du går? Vad var för match igår? Nej, matchen du går. Cancermatchen? Ja. Nej, men jag vill inte prata om det. Varför inte då? Nej, men jag vill att inget det sa till dig från början. Ja. Ingenting liksom av cancern på mig i detta. Okej. Okay. Det är liksom då att du hör i så fall va? Okej. Okay. Men inte innan. Okej. Okay. Så liksom med käppen och det så säger jag att det är liksom ett... Det var en image. Nej, men jag vill inte ha ut... Jag menar, har jag klarat mig nu hela året här. Ja. Det sa jag till dig faktiskt. Ja då. Men frågan är ju fri. Ja. Som du kan säga. Och svaret är nej va? Ja. Jag vill inte att ingenting. Ja. Varför inte då? Nej, jag tycker det är så privat. Ja, det. Jag håller det för mig själv. Ja, okej. Skaffa det cancer själv så får du se vad du tycker. Om du vill gå ut. Jag, Bernt, Hermele och cancer. Nej, jag vet inte. Ja, vad tror du? Jag vill gärna vara på Aftonbladet och Expressen så jag ser det. Du ställer oss jävla besvärliga frågor tycker du. Jag som ställer frågan här. Jag vill gärna vara på Aftonbladet och Expressen så jag ser det. Mitt namn är Bernt Hermele och jag har cancer. Nu, det är jag som ställer frågan här, inte du. Det här flera hela. Fegis. Everyone gives their arrival ten and then their hugs and kisses. Old friend from Playa del Carmen, Mexico. Yeah, Mr. Bootsman. We're very excited to present this band tonight. I've heard a lot about them. Let's give a very nice Minneapolis, Minnesota, Famous Days Uptown welcome for Totta's Blues Band. We have a little discussion about who it is we have to be in. Okay, great. It's not a problem. I know. I've got that gun in my hand. Where are we looking at it? It's all my time. Yeah, that's one thing out of the way. Yeah. Maybe these guys want to come. Matias. Matias. Börja med Totta och så håller han på så länge han orkar. Sen tar du hem honom. Eller? Går det bra? Everybody's doing it. Don't move your head. Don't move your lips.
Nice shirt. You're dumb. DJ. You're dumb. Tack så mycket. Vi ses. See you in Sweden. Or in Cancun. Okay. Hej då. Hej då. Så gott. Ja, jag ska göra det. Jag känner mig verkligen fri. För jag är fri så tillvida att jag har nått den positionen nu att jag kan bestämma när helst jag vill spela. Jag kan alltid få en spelning, va? Så att jag kan få in till hyra. Jag känner mig fri mot skivbolaget som inte kräver något av mig. Utan det är så enkelt så att så länge det funkar, så länge jag säljer tillräckligt med skivor, får jag göra nya plattor med det skivbolag jag är på. Så att jag vet inte om jag är så mycket på tvärs. Jag är bara den jag är. Och sen folk tycker att det är bara på tvärs, att inte ställa upp liksom på det de kräver. Så får de för fan tycka det då. Det är inte mycket jag kan göra åt det. Och hotar de med att lämna mig då, så får de väl göra det. Här kommer något fint. Forget it. Ja, men det är ju underbart för en sån snubbe. Thank you. You have any Tabasco? Yes, we do. Oh, thank you. Oh, den får man passa sig för. Ser man inte? Thank you, sir. Thank you. Ja, men det har de, men det är inte lätt att fråga, va? Har de aldrig hört talas om. Ja. Ja, en jävla Tabasco-flaska då. Ja. Tabasco, ja. Ja. Både Tabasco och HP. Fan vad bra jag är. Nästan onödigt bra. Mannen som låg med en käpp. Och den närmsta han kom kärleken. Så. Hur känner du? Jo, men det är bra. Det är magen som. Mm. Sånt här ska jag inte med, det vet du. Inte förrän jag dö. Då kan de skicka det. Om de har lust. Då skiter jag i vilket, ser du. På ren och skär göteborgska. Vad fan. Kan inte du hämta ett glas till mig? Det är magen som är tråkigast just nu. Det suger, vet du. Och så rapar du. Det var en fin lilla dröja. Men du vet, om jag skulle ta Tabasco till frukost, så skulle jag också känna av det, kan jag säga. Stäng av kameran.